41, 75 eller 52, 13 i ett stort rätt block är kanterna i bottenytan dubbelt så långa som i ett litet rätt block. Det stora rätt blocket är dock bara hälften så hög som det lilla. Det är nästan samma som den här 41, 73 va? Eller 41, 73 och 52, 12. Det är nästan lika. Men den här gången är det rätt block. Så. Kan vi ju kan väl titta. Vad säger den? Okej. Vi tar så här bara då. Och stor så. Och stor så. Okej. Stor rätt block. Dubbelt så långa som ett litet rätt block. Okej. Så om det här är 2a. Dubbelt så stort ju 2b. Men den här är 0,5h igen då. Hälften bara. Den ena. Är det bara a. Det är bara b. Men nu är det h. Alltså. Undersök med ett eget exempel förhållandet mellan rättblockens volymer. Ska vi titta. Ska vi säga att volym, vi kallar den för A och vi kallar den för B. Volym för A är A multiplicerar med B multiplicerar med H. Så har vi 2A multiplicerar med 2B. För A nu då, här är det vår A, här är vår B, 2B. Multiplicerar med 0,5H. Så har vi 4, no. Det blir 2 då. 4, hälften av 4 är 2AB. Multiplicerar med H. Det är VA. Okej. VB. Är det. A multiplicerar med B. Multiplicerar med H. Men det är exakt samma. Där har vi ABH. Det är exakt samma. Den. Stora rätt blocket har dubbelt så stor volym som det ska det vara, ja. Det lilla rätt blocket. Så, ni får göra gärna värde på A, B och H. Och sen kolla på det. Men i B det kommer, nej vad säger jag, visa att resultatet alltid gäller. Och det har jag gjort redan. Jag har svarat på B istället än att jag har svarat på A. Men gör det gärna. Till exempel skriv att A är lika med 1. Sen B är lika med 1. Och sen H är lika med 1. Så får ni här, det blir 2. Det blir 2. Och det här blir 0,5. Så VA är lika med A plus B. Multiplicerar med H. För vi 2. Multiplicerar med 2. Multiplicerar med 0,5. Så får vi 2. Volymenheten. Och VB då är lika med. Det här är 1, det här är 1, det här är 1. Så har vi A multiplicerar med B multiplicerar med H. Så har vi 1 multiplicerar med 1 multiplicerar med 1. Är lika med 1 volymenheter. Det funkar ju. Nu gör det in mot någon annan. Så till exempel A är lika med 3. B är lika med 4. H är lika med 5 till exempel. Så vi nu då, lika med A multiplicerar med B multiplicerar med H. Dubbelt är det, så har vi 6 multiplicerar med dubbelt, 8 multiplicerar med hälften, 2,5 där. Så har vi 8 multiplicerar med 6 multiplicerar med 2,5, så får vi 120 volymenheten. Jag gör det tvärtom nu, det här är A som jag gör nu. Och sen har vi
3 multiplicera med 4 multiplicera med 5. Så har vi 20 multiplicera med 3 är 60 volymenheten. Så ser ni det. Prova något annat. Mm?